Så funkar EU. EU är en union mellan 27 europeiska länder. Sverige är medlem sedan 1995. Medlemsländerna samarbetar i flera frågor. Resande. EU gör det enklare att bo, arbeta eller studera i ett annat EU-land. Handel. EU underlättar handel med varor och tjänster inom unionen. Jordbruk. EU har ett långtgående samarbete kring jordbruket. En del saker bestämmer medlemsländerna själva om. Till exempel om saker som rör vården, skolan och hur hög skatten ska vara. Som medlem påverkar Sverige EU. Men Sverige måste också följa EUs lagar och beslut. Vi har ju bestämt dem tillsammans. Om svensk lag och EU-lag säger olika saker så är det EU-lagen som gäller. I EUs fördrag står det vad och hur EU ska bestämma. Det är ett slags regelbok för EU-samarbete. Grunden i EU är att medlemsländerna vill fatta gemensamma beslut och samarbeta. Till sin hjälp har EU 7 olika institutioner. EU-kommissionen, Europaparlamentet och ministerrådet fattar besluten om EUs lagar och regler. EU-kommissionen, EUs motor, driver arbetet framåt. EU-kommissionen består av en kommissionär från varje medlemsland. Sveriges EU-kommissionär heter Ylva Johansson. Europaparlamentet, folkets röst i EU, ungefär som riksdagen i Sverige. I Europaparlamentet sitter ledamöter från alla EUs medlemsländer. Ledamöterna väljs in vart femte år. Hur många baseras på landets folkmängd? Ministerrådet. Här samlas medlemsländernas ministrar. När det rör beslut om miljöfrågor samlas ländernas miljöministrar. Gäller det handel träffas handelsministrarna. Ministerrådet, EU-kommissionen och Europaparlamentet bestämmer tillsammans. EU-kommissionen föreslår nya lagar. Europaparlamentet och ministerrådet beslutar om nya lagar. För att en lag ska bli till måste ministerrådet och Europaparlamentet vara överens. Det är så här EU fungerar.